21 och 22, vad står kvadrat och trängel för? E, ja, om vi, om vi tittar lite närmare så ser vi att det ska vara 49 där. Ah, nej, är 9 i upphöjt till 2. Och då, vi har en kvadrat redan, så det är nästan lika att göra rutan ur av det. Därför att vi har kvadrat, så har vi rutan av 3. 3 är, 9 är 3. Min hjärna berättar redan svaret direkt. Och jag upphöj till 2 är i kvadraten av den. Eh, I B. Aha, och sen ett triangel också, finns också. Det vill säga, eh, två gånger enligt lagen ska negativ två gånger eh, den gånger 7 så har vi den är 3 så har vi negativ 6 och sen 42 42 i ska det vara nu ska vi ta b eh, som sagt kvadraten är bara ruten ur vi har, eller kan väl titta här nu 36. Ur den ur 30... Okej, okay. vi ska räkna så här. Enligt lagen, det ska vara i mitten där det ska vara två multiplicerar med 6 multiplicerar med någonting. Ja. Vad ska jag, ska, ska jag skriva då? Den är lika med 60. Så har jag dividerar jag med 12. Dividerar jag med 12. Så har jag hela den där. så Det ska vara 5. Och det här ska vara 5. Nu har jag 3 triangel. Och det måste vara 25. Därför att 5 upphöjt till 2 är 25. 2 gånger 6 är 12 gånger 5 är 60. Det var den varför fick jag fick kvadraten som är 5.